Danmark har alltså varit medlem av EU sedan 1973. Men nästan inga danska fusioner går in i EU. De danska fusionerna fortsätter att gå i Norden. Så det är så att säga fortfarande det starkare sammanhanget. Att en av de viktiga förutsättningarna för att vi skulle kunna diskutera det här på ett annat sätt än tidigare, det är just att den svenska kaxigheten är en smula tilltrotsad. Alltså, vore vi tillsammans så vore Norden en alldeles självklar medlem i G20, och vi skulle höra till de 4-5 starkaste länderna inom EU. Skulle vi gå ytterligare ett antal steg på vägen mot en integrerad hemmamarknad och arbetsmarknad med 25 miljoner deltagare, så då är vi en helt annat härad än när vi har de här 10 plus 5 plus 5 plus 5 som det är i dagens läge. Att ländernas näringsliv har rätt olika profil och går i rätt olika takt, och det skulle vi kunna använda för att jämna ut konjunkturen i hela området. Vi skulle kanske få 3-4 forskningsuniversitet i Norden. De skulle ha förutsättningen att kunna nå riktigt, riktigt långt. Det vi kan göra mellan de nordiska länderna går mycket, mycket längre än man kan göra mellan EU-länderna inom någon eller ett par generationer. Alltså, lagstiftningssamarbete som är liksom ett viktigt inslag i att få någonting som fungerar ihop bygger på någorlunda gemensamma värderingar. Och därför är lagstiftningsarbete i normalfallet ingenting som är tillgängligt inom EU-sfären. Vi också behöver kanske en huvudstad. Och det är ett ännu svårare problem för oss nordiska grannar att komma överens om var den ska vara, eller vilken av de nuvarande huvudstäderna ska träda tillbaka. Det är ju lite grann därför vi träffas här i Göteborg. Exakt! Alltså, det är ju faktiskt så. Nu kommer jag inte ihåg vad han heter. Men det fanns ju en dansk affärsman som var oerhört aktiv under första världskriget och strax efter. Och han föreslog ett nordiskt kejsardöme med Göteborg som huvudstad. Det finns i någon slags kulturellt någorlunda likartat sfär med någorlunda gemensamma värderingar. Och det betyder att det är inte så främmande att göra saker med grannen som det är att göra på andra håll. Så att, jag menar, utgångspunkten för att göra det här är egentligen väldigt god. Skulle vi ha satt oss ner alldeles fördomsfritt och värderat det här projektet, då skulle det nog vara i hamn. Den förstudien, om man finge önska sig, skulle vara någon slags sån här trepartsförstudie. Där skulle finnas ett antal tunga nordiska politiker som tror på den här idén. Där skulle finnas ett antal goda statsvetare, ekonomer, jurister som liksom kan utvärdera teknikaliteterna kring något sånt här. Och sen så tror jag att det skulle vara så att säga ekonomins folk. Folk från företag och folk från fackföreningar. Kunde man få en sån förstudie, ska man vara alldeles realistisk, så kan man säga det är kanske 5-10% chans att det blir. Men jag tycker att de 5-10% är det värt att jobba för. Och det som då gör att det är värt att jobba för det, det är att varje gång något av de här större nordiska projekten har havererat, så har det ändå kommit ett antal goda biprodukter av det. Och det gör liksom också att det lönar sig att ta tag i det här. En väldigt stor del av handelsutbyte och varuutbyte är det europeiska varuutbytet. Men det kallar vi hela tiden en globaliserad värld.
Och, det är, och då måste man också ta hand om sin närhet på olika sätt och hantera det. Jag tog, eftersom du kanske går då Gunnar, så får jag ta de siffrorna. Så att, till exempel arbetspendlingen med de andra nordiska länderna, så är ju den största arbetspendlingen mellan Sverige och Norge. Ja, är att vi känner igen oss i de integrationsprocesser och politiska samtal, att vi har någonting som är lite mer, och då är det vår tradition. Och något som vi har, du nämnde avtalsdelen i de här delarna, men något vi har som ju är nordisk och svensk, det är ju att vi har en tillit i till samhällssystemen som vi utgår ifrån när vi jobbar med integrering av samhällssystem. Medan man i andra länder utgår ifrån att det inte är tillit som man jobbar med avtal och lagstiftning. Och detta är några aktuella frågor vi har förhålla oss till nu i det västsvenska politiska samtalet. De talar ju inte om partipolitik, utan det politiska samtalet. Oavsett om det är Göteborgs kommun, kommunalförbund, regionen eller riksdagsledamöter. Vi har ett omställningsarbete just nu. Och där vi har då kanske lite av en modell för övriga delar av landet. Där vi har ett etablerat system för samverkan som både bygger på samhällsinstitutionerna. Men bygger faktiskt på väldigt mycket av en snabbhet i att ha informella kontakter på olika sätt. Och sen då konfirmera dem. Och jag brukar säga att i politisk verksamhet gäller det att både kunna jobba med ordet besked och beslut. Och det finns en kombination av ord. Ibland är ett besked viktigare än ett beslut. Men ett besked måste alltid konfirmeras med ett beslut i våra system. Det västsvenska paketet. Vi befinner oss nu i en situation, och det var därför jag var lite sen, för vi satt i en, och det är ju inga hemligheter att säga det, i en överläggning mellan främsta företrädare för Halland, Västra Götaland, Göteborgsregionen och Göteborgs kommun. Där vi nu sitter och diskuterar hur vi ska få i hamn en investering de närmaste 10 åren på 34 miljarder i det här området som vi kan i stort sett, om vi klättrar upp lite högre, titta utöver. Plus de investeringarna som diskuteras i övriga Västsverige. Och då är det en stor del av möjligheterna som handlar också om att göra området här tillgängligt för godstransporter, persontransporter som förändrar villkoren för hela Skandinavien. Till på sista skulle jag formulera så här, att vi måste ha en strategi för innovation och forskning. Utbildning, kompetens och infrastruktur, det är de tre utmaningarna framöver. Så jag skulle vilja göra om den sista lite där. En strategi för innovation och forskning, utbildning och kompetens och infrastruktur. Och vi är ett av de områden som har bland den högsta ekonomiska tillväxten då i det här geografiska området. Och här är då, visar en bild när det gäller bruttoregionalprodukt per capita. Och här syns då hur Stockholm, det här är då en jämförelse. Nationellt. Vi är en industriregion och där ligger vi 15-20% ungefär högre än genomsnittet i Sverige. Och då är det ett förhållningssätt under det här varselarbetet som har varit nu. Har jag ibland mötts när jag träffat personer från andra delar av landet, så har de sagt ungefär så här. Vår viktigaste insats då från övriga Sverige är väl att hjälpa Västsverige så ni så snabbt som möjligt kommer ifrån det industrisamhället. Lite snabbare på samma sätt som ni har lyckats ta ifrån jordbrukssamhället. Alltså att vi kan minska vår andel av överprocent, om jag använder det uttrycket, i industri, som industriproduktion. Vår industriella verksamhet, det kommer väl att visa sig ur forskningssynpunkt för företagen, är ju att vi är det därför att vi ligger på en hög teknologisk nivå på FoU. Vi ligger alltså i spets och front och därmed klarar av den globala konkurrensen. Här visar då i världen när det gäller World Knowledge Competitiveness, där är vi nu då på 16:e plats, som nu tittar jag Bertil som är ansvarig för kansliet, så tror jag vi har varit på 37:e plats förut, så här stärker vi vår ställning ganska rejält. Den är företagsdriven den här utvecklingen, vi ligger alltså inte högst när det gäller FoU om man kopplar till de insatser som sker ifrån samhällets eller offentlig finansiering, men när det gäller företag så ligger vi, ja, i det här fallet högst